Hej på er, Hampus Edström heter jag. Från och med nu tar jag över all utbildning i alla skolor för alltid. Jag tycker utbildningen går för långsamt. Folk klagar på att vi svenskar är helt enkelt urkassa i skolan. Så jag bestämde mig för att ta saker i egna händer. Jag har gått 12 år i skolan och jag känner då att jag är 100% kvalificerad att ta hand om den här uppgiften. Typ. Okej, jag gick estet på gymnasiet, så det kanske inte var det bästa alternativet för att bära hela skolsystemet. Samt jag är dyslektiker, så det gör väl ingenting bättre. Därför har jag lagt in Axel Palm från kanalen Oklart. För jag pluggade 3 år estet och Axel, han pluggade... Studerade ivrigt på samhällsvetarprogrammet. Ingen flumskola där inte. Och de senaste 3 åren har jag spenderat med kaffefläckar och överstrykningspennor på juristprogrammet och lärt mig alla lagar utom fysikens. Så idag så ska vi lära det svenska folket att stava. Ja, eller skrivregler. Topptips om stavar som dyslektiker med oklart. Okej, Hampus, du kan ju börja med att skriva ner vad du känner att vi ska gå igenom och sådär. Ja, jag kan knappt skriva. Vi skiter det. Vi gör det på något annat sätt. Du kan börja. Du kan börja. Okej. Ja, men då kan vi gå igenom särskrivning. Särskrivning är precis som det låter. Alltså att man skriver 2 eller flera ord när det egentligen bara ska vara 1. Sammanskrivas alltså. Och i svenskan så är det oftast det man ska göra. Det vill säga inte särskriva. Okej, men då är det ju ganska enkelt liksom. Det betyder då att min kaffemugg blir alltså kaffemugg. Det blir särskrivet i och med att det är kaffe i min mugg. Nej, alltså det funkar ju inte så. Det syftar ju på muggen. Ja, men jag bryr mig inte vad det är för något. Alltså det kan ju vara, jag bryr mig om kaffet inuti liksom. Så det kan ju vara en kaffestol eller en kaffehink. Det kvittar ju. Jag vill ju bara ha kaffet. Vi går vidare. Vi tar typ stora eller små bokstäver. Ja, den är ganska klurig faktiskt. Man vet ju att det ska vara stor bokstav efter punkt, men oftast ska det vara små bokstäver. Stor bokstav, eller versaler som det också heter, används vid namn, platser, företag, språk, rubriker. Annars alltid liten bokstav. Okej, så det här betyder att om jag vill skriva IKEA i Ryssland på ryska på en extremt stor affisch, så blir bokstäverna gigantiska. Det är ju inte så det funkar, det blir ju inte större stora bokstäver bara för att man gör så. Det är såklart det blir det, kolla bara. Du kan ta världens minsta IKEA och det är fortfarande skrivet i stora bokstäver. Ja, men du kan ju inte maxa allt. Jag menar, IKEA. Ja, okej, okay. Men om vi går vidare, vi tar typ dubbeltecken då. Har du något tips på det? Ja, det har jag. Fast just tips stavas ju bara med ett P. Vanligtvis så är det så att när det är en lång vokal så ska det bara vara en konsonant efter. Men om det är kort så ska det vara 2. Men, så du säger att när man ska ha ett kort ord så ska man stava det långt. Och när du vill att det ska vara ett långt ord så ska man stava det kort. Så kort blir alltså långt. Ja, fast inte ord som kort, för det är ett undantag. Okej, så undantaget för att stava kort är alltså ordet kort. Det är ju helt idiotiskt. Ja, men det är ju för att hålla ordet kort. Annars hade det ju blivit långt. Kort kan ju inte vara långt. Hade sådana varit facit, vore det mest opraktiskt. Hade det? Ja, fast just hade också ett undantag. Alltså, vad fan, det här är helt... Ja, men vad bra. Utropstecken är det nästa jag tänkte förklara. För efter varje avslutad mening så ska man ju sätta punkt, såvida det inte är ett utrop. Då ska det ju vara ett utropstecken. Men vad definierar liksom ett utrop? Ja, det är lite upp till dig. Ja, okej. Okay. Så typ, utrop. Utrop? Ja, det är lite frågande. Arr! Nej, jag orkar inte längre. Nu är det dags för en revolution. Jag har levt i 18 fina år och nu är det dags för ändring. Är du trött på att skriva 2 styckna långa A4 med en roman? Det är slut på det nu. När ska du ha nytta för det? Det är Twitter som gäller. Nu kör vi från och med nu. 140 tecken. Ingenting mer, ingenting mindre. Är du trött? När skrev du på papper senast? Helt ärligt, när skrev du på papper? Allting är ändå autokorrekt nu. Så nu blir det autokorrekt i skolan. Okej, okay. Så autokorrekt och 140 tecken. Ingenting mer. Frågor på det? Fast vem ska stava åt autokorrekten då? Dum fråga. Nästa. Hoppas ni gillade detta. Jag och Axel har även gjort greenscreen magi på hans kanal. Där han gjorde en intervju med mig. Fast vi bor 50 mil ifrån varandra. Hur gick det till? Så länk till den videon i beskrivningen. Och när ni ändå är inne på Oklarts kanal, prenumerera där. Så länk till Oklarts video och Oklarts kanal i beskrivningen, en grym kanal. Så syns vi där, samt så ses vi nästa fredag. Ha det bra, hej då!
Ja, fast just hade är ju ett undantag också, så att det... Alltså!